Hej på er. Nu håller vi på att göra oss i ordning för att dra ut och jaga grävling i natt. Jag har åkt till Dalarna och ska jaga med några grabbar som verkligen kan det här. Så det ska bli kul. Vi får se. Vi har lite stövar och sånt här i och sådär. Så pannlampa ett måste idag. För troligtvis har vi det in på små timmarna och lite till. Syns i skogen. Filmar du skärpen? Taggad. Vad jävligt. Nu ska vi ha ett par grävling. Det blir bra. Vad släpper vi för hundar då, Gustav? Vi tänkte vi ska börja med skillern i alla fall. Mm. Han är lite säkrare till en början. Vad är det för ålder på han? Han är 5 där. Jajamän. Och sen märker vi att han tar rätt och släpper vi ryskstövaren Cesar också. Jajamän. Och han är fortfarande på lite inskolning. Ja, han är 2 år bara. Jajamän. Så han är på lite inskolning fortfarande. Ja. Men det ska nog gå bra. Det blir nog bra. Det tror vi. Ja. Om de har klampat ner mycket eller inte. Fin musik. Nu då. Bra pojkar. Här kan vi få gräva lite. Passa gryta. Jaha. Fick han i gryt till slut. Jajamän. Men sen ska vi få ut han härifrån. Inte bara. Det är nog inte så jävla bara, nej. Det kan vara svårt så in i helvete. Du behöver spets och spada. Tur att vi är ett litet gäng. Tur att vi är ett litet gäng. Ja, det här då. Det kan bli spännande. Det är nog utgången på båda hållet. Okej. Okay.
Men vi ska peta bort lite sten först så. Mm. Håller du i den här? Dog min lampa nu. Vad sa du? Dog min lampa nu. Vill du låna den här istället? De tänker att de bor där närmast. Ja, så. Ja, de hör. Va? Där ligger de nog inte som du ser. Nej. Jag vill fånga lite mer ändå. Ska jag krypa ner? Ja, får du rätt. Eller? Japp. Ska du ha en annan lampa? Ah, jag hoppar en lampa. Eller, fick lampan har jag. Och du fick lampan? Ja. Nej, det är en jävla kurva. En kulle. Kurva. Jaha. Nej, men då. Ändra håll. Måste ta om. Det vet ju inte jag. Släpper vi inte här igen? Blir han kvar där tills? Nej, det blir han inte. Nej, men jag menar alltså att han stannar kvar tills vi har fått upp grävlingen. Nej, han kommer ut. Han kommer ut? Ja, ja, men då törs vi kanske släppa in. Enligt redet kommer han ja. Ut. Men det är ju... Han ligger och fäller åt håll. Lägg allt i käften. Ja. Han ska in och kolla åt höger åt. Ja. Bra, grabbar. För annars så är det ditåt. Ja. Jag tror att du får lov att fösa bort lite med händerna. Ge mig arméspaden. Kommer. Arméspaden. Tack. Så att han inte ligger däråt. Ja. Det såg inte ut som att det var någon mer grytgångar däråt. Nej. Utan det såg ut att vara... Men jag ser inte. Det kan vara så att... Det är ju bäddat där. Ja. Men man är inte säker. Alltså kryper han ihop så ser man inte där inne. Nej, han kan vara... Det är bara att göra ett nedslag typ precis där nere. Ska vi börja lite då? Ja. Då ska vi börja göra ett nedslag där får vi se. Precis där. Ja, typ hit. Eller typ här bara. Ja. Här någonstans ser vi. Och där är sten och där går det ner. Och det ser ut som att det är bäddat nästan lite nära. Nej, inte nu längre. Han var på väg ut. Nu, där var han. Vänta, här. Lys. Nu är han där. Var du osäker? Lys här för sig. Och Viktor, stick ner spetter där för sig. Fredrik, håll koll. Någon lyser Fredrik, hela tiden. Ja. Håll koll bakåt, tänkte jag. Eller är det stopp? Det är stoppar så inte jag kommer förbi. Ja. Någon, ta spetter... K-foten där. Ja, eller jag tar riktigt spetter. Lys du, Elias. Nu är till spetterbilen. Ja. Här. Ja. Du ska peta där bak. Mm. Att han kommer peta ut. Fram. Ja, okay. Här är en stor sten. Nu får vi försöka få upp den här stenen. Den ligger stenen. Där. Ja, ser du? Jag vet inte. Nu försvann han igen. Nu jävlar. Där är det nere. Ja, peta fram här. Jag kommer ju fan inte under. Nu, nej, vänta nu. Nu kommer han. Tore. På någon vis. Får se, lys. Vänta, alla. Där. Nu är han färdig. Nu är han färdig. Mm. Ja. Sådär då. Uno Grimbart. Den var rätt stor. Ja, det var han. Det är tomt där nere. Tror det, va? Lyckad premiär. Ja. Snyggt första. Jobbat. Se om vi hittar någon till där sen. Känns det skönt? Ja. Riktigt gött.
riktigt gött. Men han ville springa långt. Jo. Duktiga hundar. Kan du återställa lite efter oss? Ja, nu ska du återställa. Självklart. Brunan åker därifrån. Vi är arkeologiska. Hemma vid igen. Ja. Klockan är väl... Vad kan det vara? Ska vi se. 05.13. Ja. Lagom tid att komma hem och gå och lägga sig. Jajamän. Om det var jobb nu så hade man ju gått och gått upp precis nu. Ja. Typ. Men det vart ju en riktigt lyckad natt. Ja, det vart det. Till slut så. Ja. Lite krångel i början men. Ja. Ska det väl alltid vara. Ja. Men så gick det bra. Ja. Sen blir det till att sova någon timme och sen så kör vi igen imorgon. Jajamän. Ja.